Ja! What's up, Lisa? Hej, välkommen tillbaka till en ny video med Lisa fucking Sirén. Ni alla har undrat vad fan det är som händer. Och idag ska jag och Lisa lösa bajsmysteriet. Ja, som ni ser på titeln här ovanför så är ni ju döpt till bajsmysteriet är löst eller någonting. Så vi kommer att berätta lite vad vi inte fick se off cam. Och exakt, allting, bara så här, vår syn på saken, för det blev en så jävla stor grej alltså. Men vi håller ju med om att det blev mycket sämre klippt än vad vi tyckte. Yeah. Det var ju så mycket roligare än vad det egentligen var. Det var ju en mycket mer big deal än vad det blev. Alltså det blev typ så här 5 minuter i början av avsnittet, 5 minuter i slutet av avsnittet. Men alltså det var ju verkligen, alltså det var typ ett dygn som man bara, vad fan är det som händer liksom? Ja, och det var ju flera gånger som du fick frågor i sinkarna bara, hur känns det att du har golvat Lisa? Alltså, det känns bra! Jag trodde jag och Lisa hade legat eller något, jag fattade ingenting. Vi startar så får vi se vad som händer helt enkelt. Och glöm inte att prenumerera innan ni kollar och bara titta och njut helt enkelt. Lisa ska ut, det är planen. Jaha. Hon är alldeles för otroligt, tyvärr. Det var vad fan hände? Jag var inte skitfull igår, kändes det som. Jag vet faktiskt inte varför vi bytte sovrum. Det var jag. Jag fattar ingenting, jag fattar ingenting. Varför är solo? Jag har ingen aning. Alltså det måste jag bara säga, ni såg ju när jag vaknade såhär, zoom såhär, och började stirra över hela Lisas vackra kropp och bara, Men det var inte för mig också att jag kollar upp sen, och så bara ser en dusch ovanför mig, så jag bara, tjo vänta, det här är inte vårt rum, jag sov med min partner, ja, men vad fan är jag? Så tänkte jag såhär, detta måste vara fucking solo. Så jag hade ingen aning alltså. Men du minns inte att vi gick på natten? Nej, jag tänkte att jag inte var så full, men jag måste ju vara tvärfull alltså. Ja, alltså du vet att när det här hände så ville du gå in i toan på natten. Jag bara, nej det gör du inte, så jävla pinsamt. Jag kommer inte ihåg varför vi sov. Jag kommer inte ihåg varför vi gick hit. Nej, alltså, jag kan prata sen. Jag vill inte ens prata om det. Cliffhanger! Jag vet inte, alltså det här är så pinsamt. Alltså det här är ju det pinsammaste som har hänt i hela PS4 och någonsin kommer hända. Alltså jag trampar i nej men alltså det här är så pinsamt. Alltså jag vill inte ens prata. Okej, ni har väl redan sett avsnittet, så vi kan väl säga så här. Ni kommer få se det senare om någon minut här i videon. Men Lisa alltså bajsade alltså ner. Hon bajsade hela golvet. Alltså jag sket ner golvet. Det värsta av allt är att jag sitter här på den här bänken, här vita bänken där. Jag sätter mig så här och lutar mig ner och sitter och bajsar. Mm. Sen så märker jag, fan det är en toa där. För jag kollar runt mig när jag bajsar och bara, men där är toan. Så jag går och sätter mig på toan. Så bajsar jag lite på toan. Bara, så ser jag en jävla bajspöl framför mig. Bara, men det är där jag bajsar. Så jag går tillbaka till min pöl, stampar i det och fortsätter bajsa. Tills jag bara, shit vad det luktar. Och så sov vi det, men att du inte vaknade med den lukten. Det är faktiskt jättesjukt. Det gjorde det, inte, du ljuger inte. Jag vaknade inte och jag har ingen, liksom, inget minne av det alls. Men jag, typ såhär, Lisa sa till mig typ såhär, jag minns typ att jag vaknade en gång i natten och då var det att Lisa väckte mig och bara typ såhär, hallå vi måste byta rum. Och då, men jag minns inte så att vi bytade rum. Men tydligen så skulle jag gå in på toan då. Jag bara, jag ska bara pissa först. Och Lisa bara, nej du får inte gå på toan där. Alltså förbjudet kände jag. Jag bara, nej. Fuck det där. För att det här får inte ens gå ut till utvärlden för att det är så pinsamt. Nej men alltså det här får inte hända. Jag och Zacke bytte rum för en anledning liksom. Det största mysteriet av dem alla, det är vad som hände mellan mig och Lisa i natt. Så jag kanske har en liten blackout där liksom. Och hon vill inte berätta det för mig heller. Hon kanske skäms över något vi gjorde, jag vet inte. Men alltså att det har gått en hel vecka och ingen alltså, har legat. Det sjukaste. Ja. Sen kanske vi inte vet. Nej. Eller hur? Jag ska prata med Lisa efteråt och försöka få ut för lite information så att jag kan berätta för hela svenska folket vilka underbara saker vi har gjort tillsammans. Jag kommer aldrig säga det. Så ni behöver inte ens förbereda er, okej? Det här kommer inte hända.
Alltså jag var 100% säker att jag inte ville ta med det här, så därför är jag så jävla seriös. Ja, för du tror inte det skulle komma alls. Nej, men jag bara, de brukar ju fråga efter man varit med på just, är det någonting du inte vill ska få komma med? Så då tänkte jag såhär, nej jag kommer inte ens yttra mig om det här. Sa du till dem då att du inte vill ha med detta? Ja. Ja, var du med den nu? Ja! Men det var så kul där vid frukosten, alla bara, åh det har gått en hel vecka utan att någon har legat. Jag tänkte ju såhär, jag tänkte ju där och då liksom bara, jag kanske låg i natt. Jag tänkte, det var min första tanke så här, jag låg väl med Lisa på fyllan liksom, ingen av oss minns, haha, skoj. Det hade varit sjukt om du hade kommit ihåg det. Ja, ja. Fy fan. Och så ser man nu när jag går till Dennis. Hej. Alltså fuck, vad hände i natt? Alltså, vet ni någonting om vad som hände? Vi ska inte gå ner hela vägen. Alltså, vet du? Nej! Alla verkar veta utan jag. Alltså. Jag vet inte. Men de säger inte det. Alltså. För mig är det ett mysterium. Alltså, vad som hände mellan mig och Lisa i natt. Vem vet? Helt nöjd. Så bara, vem vet? Men också så här. Alltså de tog med så lite av det här. Alltså egentligen, ja, det var så stor grej. Det var så stor grej, för det som inte syns också, det är att Niklas och Annie, när de vaknade i sitt rum, så gick Annie på toa och Niklas var så skitnödig, så han bara, jag går in till Zack och Lisa och bajsar liksom. Så Niklas går ju in där på morgonen där han tror att vi är, men då ligger vi på solo. Och då typ såhär, Niklas när han sätter sig på toa såhär yrvaken, börjar kolla på golvet, han bara, oj, typ såhär, har det varit efterfest här liksom? Han var så bajs överallt såhär, Lisa försökte typ plocka ut mitt i natten där i mörkret. Nej, det gick ju inte. Nej, så Niklas började städa där på morgonen också innan städerskorna kom och sånt. Bajs! Oh shit, Lisa, she's a keeper. Yeah, I'm a fucking keeper. Yeah. Och jag gick också till Dennis så här. Alltså jag och Dennis stod ensamma så här. För jag var ju avsugen på Lisa, ni alla har ju sett det. Så jag sa så till Dennis, jag bara, alltså ej, tror jag låg med Lisa i natt eller? Han bara, alltså, och Dennis känner ju mig. Han vet att jag får lite blackout på fyllan och sånt ibland. Det var därför riktigt han, de bara... Ska vi försöka minnas allt ikväll här då? Men du minns inte kvällarna. Va? Men jag minns allting, alltså fram tills jag somnar. Jag minns, vi låg där i rummet, snackade skitlänge. Ska jag berätta till han vad som hände? Ja. Ja, berätta. Jag tar, vi sätter oss här båda, berätta. Vet du vad, han får inte vakna. Men han har inte vaknat va? Jag får säga till Oskar att han ska byta rum typ. Här, där Lisa satt, där, det är pool-loungen, så Lisa har redan gått ut från vårt rum här efter hon började städa lite. Vid solo. Ja, och gått vid solo, där vid pool-loungen och ringt till, alltså, till produktionen och bara, hallå jag behöver fucking städa. Nej, jag ringde inte. Vet du hur länge jag fick vänta? Är det sant? Ja, alltså redan där började jag prata med dem, men de tänkte mer det. Så jag bara, ni måste ringa mig nu, kan ni fucking tända lampan, la. Och då tände inte lampan liksom, därför är det skit på golvet som Niklas tog upp. Alltså, och sen jag knackade ju på synkdörren, jag gjorde ju allting. Till slut efter typ en halvtimme ringer de mig. Det var alltså så fucking pinsamt. Vad hände igår kväll? Sätt dig, Zacke. Hur många dagar hade vi gått här? Jag somnade mitt i en konstruktion. Alltså efter du bajsade? Ja. Detta är väl ett dygn senare? Det känns som att det var tre dygn. Ja, exakt. Det känns som det. För det är det som är grejen. De har gjort det här upplägget nu med 4 avsnitt per vecka eller vad fan det är. Så vi fattar inte om detta är samma dag eller inte. För det var egentligen, alltså... Det, vi väntade 3 dagar, kommer jag ihåg. Ja, alltså, det var typ två. Ja, detta är säkert 2 dygn senare liksom. Men de spelar ju upp det som att jag sa det samma dag. Ja, exakt. Så, ja, samma dag. Ja. Nej, det är jag som har gjort bort mig. Vad hände igår kväll? Okej, det var så här. Jag har höga förväntningar, kan jag säga, för det. Ja, men nej, men alltså, du kommer där. Nej, alltså, man kan ju skratta åt det efter. Jag vill bara gå och lägga mig. Alltså, jag vill bli muted. Jag fattar inte ens vad jag har hållit på med. Alltså. Okej, det var så här. Nu kommer det. Jag brukar inte gå i sömnen. Nej, inte jag heller, tror jag. Vad fan vet jag? Du är så jävla gott. Och sen... Okay. Alltså här, tänk dig min situation här. Jag visste ingenting. Nej, du trodde ju att du hade legat med mig. Ja, alltså jag trodde typ fortfarande så här, oh, jag och Lisa har väl legat typ så här, men det hade varit kul att veta det, så man kan liksom förbereda sig på det. Så det inte kommer från ingenstans än. Men alltså, jag visste inte vad jag skulle förvänta mig här. Det är så här, jag sitter här och tänker bara, jaha, när kommer det? Ja, exakt. Jag gick i sända. Jag bara gick upp såhär, så bara sätter jag mig så här. Jag vet inte vad jag gör. Men jag börjar bajsa. På golvet. Spoiled. På golvet.
bäddar och ringde mig. Alltså nej, måste jag bara nu. Jag bara satt på mig och sömnade. Jag bara ångest över det jag bara. De tar inte med, jag sätter mig och bajsar. Det är faktiskt snällt. Men det alltså, de tänk, det finns, de filmar ju allt där inne. Så det finns ju alltså, video på när Lisa sätter sig på huk och lägger den här koblajan. Alltså, här är ju koblajan. Ja, så det är nog snällt att de inte har tagit med det i alla fall. Ja, ja. Att de kunde gjort det helt sjukt. Det tror jag för att man ser hela rumpan typ. Öppen, ut och in. Man ser hela innehållet också. Oh shit. Men alltså Mexiko maten man får den gör igen. Ja. Den är ja, det var, hon var inte den enda som hade sånt bajs. Det kan jag sätta fucking asmycket pengar på. Men de flesta la ju det i toan. Ja. Och det är ju jättemånga som dricker alkohol där varje dag ju. Eller alla gjorde ju det. Det är ju en jävla sober one. Så alla får ju diarré i magen dagen efter bajsmagen. Det får man ju alltid av alkohol. Ja, alla gick och bajsade dagen efter, men jag bajsade på golvet. Det är fortfarande. Men det blev ett litet bra garv av det här. Så det är helt okej. Och jag bara... Det är minen efteråt, men det är helt okej. Sen bara... Och jag bara, nu kommer han vakna. Men jag tänker inte på att jag fortfarande skiter på golvet. Alltså jag har ju berättat nu för Zacke att jag har bajsat på mig. Men jag älskar också att typ Niklas låter så förvånad och börjar skratta. Egentligen så hade han ju kommit in där dagen efter och typ städat upp allt. Och jag han tänker inte på det. Och jag har snackat med honom efteråt och han säger, han bara, jag fattar inte själv om jag liksom skådespelar där. Att jag blev helt nyfiken eller så här, att han hörde för första gången. Ja. För han visste ju redan, han var han som städade upp allt. Ja. Men han visste, det måste ju inte lukta. Nej, kanske inte. Så här att det luktade. Nej, men han skrattar ju nu som att han blir helt förvånad. Ja, så här liksom. Ja, ja. Vänta. Alltså det här är precis som att det är hela till historia. Facts. Facts. Det där. Ja, men Lisa har gjort det pinsammaste någonsin i fucking BH:s historia. Alltså det är ju det. Det måste vara det. Alltså jag kommer ihåg typ, var inte han Jonathan Hermansson som också bajsade någon gång? Men det var typ en sån liten klutt. Han gjorde ju aldrig det. Nej. Men jag var med i Christians och Annas podd nu. Mm. Och så pratade jag med dem igår. Och så sa de bara, kommer du ihåg att Hermansson höll på att göra det? Mm. Eller gjorde typ en liten klutt. Man fick typ inte se det. Man fick se min. Detta var ingen liten plutt. Oh my god. Alltså jag har drömt om det här och så har jag gjort det och jag trodde att det var fejk, men det har varit på riktigt. Alltså det är så pinsamt. Jag har skjutit ner mig. Alltså där, när de ringer mig och tar upp mobilen, de börjar apgarma. För de har sett på allt. Jämnen. Nej, det är så pinsamt. Alltså vi måste ha särskilt nu. Tolkar du det? Det är sånt också. Nej. Jag bara, då har jag bara sett en, alltså drivit nu, sån här pöl. Alltså, ja men typ när Lisa sa så här, jag har bajsat en sån här stor pöl, då tänkte jag så här, det är sånt man säger liksom. Men så jag tänkte så. Men det sen så, nu när jag sett det, vad borde vara det, var det. Men så fattade jag också, man hade ju Mexiko mage, det var knas liksom. Men alltså du vet, jag tänkte typ, det är så enkelt att säga det, jag bara, jag blev typ så full. Man överdriver alltid, alla överdriver allting, men nu var det fan inte överdrivet. Det var fan inte överdrivet, det var ju större än vad jag tänkte. Helt sjukt. Oh my god, jag kommer bli känd som golvskitare. Hon är golvskitare nu alltså. Alltså nej, men vet du hur många, alltså Aftonbladet hörde av sig idag, Expressen igår. Oh. Alltså du vet, det kommer gå ut över allt där. Och på min fucking YouTube-kanal. And I stand for it. Yeah. Alltså hemskt. Oh, men shit. Vi kan hålla med om att hade det varit en kille hade det inte varit lika pinsamt. Nej, säkert inte. Alltså, men det här är en sak som jag typ hade kunnat stå för. Mm. Och bara skratta bort det. Ja, men du gör ju det. Alltså jag har sagt det när typ så här. Alltså det var rätt tjej det hände. Alltså så här, no offense mot de andra tjejerna i säsongen. Men hade det varit någon av de andra tjejerna i säsongen så hade de nog, alltså... hade man nu skämts jävligt mycket mer än vad Lisa gör. För Lisa är som rockstar, som bara äger det. Hon sätter båda fingrarna upp i luften och skriker, yeah! Att du fick upp en rall. Ja, så bara åker du ut skit. Men är detta allt? Var detta allt? Ja, det var det. Ja, nu fick du veta allting i alla fall. I alla fall, shout out till fucking Lisa Sirén. Tack för att du var med på min YouTube-kanal. Tack själv. Glöm inte att följa Lisa. Hon har en podd, Catfish-podden. Hon har en YouTube-kanal. Ja, YouTube, Instagram. Jag länkar allting här under. Och det kommer en tagg här någonstans.
Det beror på om jag redigerar detta själv, så kan jag inte det. Så då lägger jag det bara. I alla fall, tack så fan till Lisa för att du var med. Hoppas vi svarar på lite frågor om bajsmysteriet. Är det något mer vill säga? Nu ska vi gå på toa.